alltid styr. Vill du följa med mig ut på otroliga äventyr, så kom ta med din kikare och din största krinolin. Min uppfinning har revolutionerat flygarindustrin. Mitt luftskepp är en tidsmaskin. Mitt luftskepp är en tidsmaskin. Vi flyger mot längtan och nostalgin i min tidsmaskin. För första gången i vår världshistoria flotteri, har vi lyckats med vårt mål, har vi nått vår utopi. Vår dröm och framtid, kanske om en annan dimension, kan uppfyllas med hjälp av denna nya konstruktion. Mitt luftskepp är en tidsmaskin. Mitt luftskepp är en tidsmaskin. Vi flyger mot längtan och nostalgi i min tidsmaskin. Mitt luftskepp är en tidsmaskin. Mitt luftskepp är en tidsmaskin. Vi flyger mot längtan och nostalgin i min tidsmaskin. Mitt luftskepp är en tidsmaskin. Mitt luftskepp är en tidsmaskin. Vi flyger mot längtan och nostalgin i min tidsmaskin. Mitt luftskepp är en tidsmaskin. Mitt luftskepp.